Nu står jag här med Per Kromwell som också var med förra året när vi brände 100 000 för rättvisa löner. Och nu bränner vi fortfarande för att löneskillnaden består. Vad säger du om det här, Per? Ja, det är ju väldigt tråkigt att vi måste fortsätta elda upp pengar. Det är ju förjävligt. Varför var du med och eldade upp pengar förra året? 100 000 för rättvisa löner. Ja, det är för att det är väl som vi tycker nästan den största diskrimineringen i samhället. Den har ju funnits hur länge som helst. Alla vet om den, men det händer ingenting. Så då tänkte vi göra vad vi kan för att försöka få igång en debatt och göra någonting åt problemet. Vad tycker du att en man i samhället skulle kunna göra mer, precis som du kan göra saker för att förändra det här med jämställda löner? Att få jämställda löner, vad kan man göra som vanlig människa? Ja, det är naturligtvis jättemycket man kan göra, men man kan ju till exempel... Om alla skulle bränna pengarna så kanske det skulle bli något av ett problem, men det skulle ju vara en intressant tanke. Men annars så är det ju naturligtvis att prata om den här debatten, och det är ju som att det måste ju ske en förändring på ett politiskt plan.